morfar. Har han koppling till april eller nummer 4 på något sätt? Han fyller år den 4 april. 4 april, ja. Då Gud, förlåt. Ja. Noterar att du har morfar här. Förlåt. Ja, det är världens farligaste. Ett par glasögon visar han nu. Det finns ett par glasögon. Och har du märkt att lampor blinkar? Min lampa i hallen blinkar. Ja, så kan du fixa det. Ja, det ska jag göra. Det är inget bra sätt att starta dagen på, liksom. Eller? Nej, precis. Han är elektriker, så jag förstår att han trycker där. Har du skruvat ihop en säng? En spjälsäng, ja. Ja, och det är en säng, liksom. Men ditt tålamod är inte stort, alltså. Nej, jag fick till och med be min kompis komma hit och ta över, så att det stämmer. Ljudet kom nu. Min mormor heter Inga Lill, om det är något. Ja. Inga Lill. Och jag säger inte att hon är sjuk, notera det. Men är hon sjuk? Ja, eller ja, det är, ja, det är. Han berättade att hon börjar bli, om jag säger att hon är lite slow. Ja, det är spot on. Du har parkettgolv. Ja, i vardagsrummet har jag parkett. Ja, den har liksom börjat resa sig lite grann. Okej, vad läskigt. Ja, på ett ställe har du gjort det. Ja. Om du vill att hår är kvar. Dra lite tejp där. Alltså, gör nödlösningen. Så länge i alla fall. Ja, jag har gjort på ett ställe. Det, det funkar. Ja, det har funkat i 2 år hittills. Ja, då så. De ser ditt slit. De ser också att du tittar på din egna mage och säger, gud vad tjock jag blivit. Men gud. Så lägg av med det. Lägg av med det. Du är hur snygg som helst. Wow. Har du köpt en ny tröja? Jag har på mig min nya tröja nu. Ja, den är snygg, säger hon. Vilken tur. Han har också klätt upp sig för det här, vill jag säga. Hur så man tyckte om På spåret? Min morfar? Ja. Om han gjorde. Om han gjorde. Det är hans favorit, liksom. Och det är internt. Ja.